Casey Tornving och assistent Johanna i en fantastisk julserenad. I alla tider har julbordet varit... Oj. I alla tider har julbordet varit en trevlig tradition. Tradition. Men den hotas av nymodigheter som panna cotta, alger, halloumi och chorizo. För vart år kommer det någon dum men förgänglig sensation. Tradition. Och jag ryser åt tanken att tacos och ärtskott ska fritt förrumla runt med dopp i grytan. Det är hög tid att lyfta fram det klassiska. Det inlagda, feta, glaserade och fantastiska. Som nu lagar vi jul, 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 jul igen. Nu lagar vi julen. Nu lagar vi jul, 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 jul. Allting gott och alldeles för mycket. Jul, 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 jul igen. Nu lagar vi julen. Nu lagar vi jul, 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 jul. Allt för den glada magen. Nu lagar vi julen. På julbordet dukar vi upp sju assietter som avnjuts en och en. Där mellan sillens små klinetter finns alla smaker, kryddiga och salta. Janssons frestelse, lutfisk och sylta och läckra revbensspjäll. Rundrökt ål, brysselkål, snaps och skål. Och till sist en slev med oxosvans. Så nu lagar vi jul, jul. Som start en liten botten skyla sätter fart. Och sillen får något att simma i. Du känner hur det spritter av juleufori. Bra mycket. Så nu lagar vi jul, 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 jul igen. Nu lagar vi julen. Nu lagar vi jul, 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 jul. Allting gott och alldeles så mycket. Jul. Så låt oss njuta till våra själar flyger. Här finns det vörtbröd, smörhöga pastej. Jag orkar inte. Hela ansjovisar, varmrök, lax med majonnäs, leverpastej, långkål, brunkål och rödkål. Syltdopp i grytat, fikon, revbensspjäll, sillsallad, inlagda sillar, sardiner, adobe, grönsallad, fingrar, ägg, ost, delikatesskroppbakar och blodkolvar!